Tjena allihopa. Så här ser min frukost ut. Minns inte vad de här bröden heter. Men jag har tagit upp det i en annan video så ni får väl leta på det. Sen tog jag ungefär en halv deciliter kesobat för att jag skulle få i mig någonting. Jag ska iväg snart så att... Som ni alla vet så får inte vi gastric bypass opererade... stressa med maten, vilket vi kan göra ibland, tyvärr. Och då får vi konsekvenser därutöver, alltså att vi får dumpning. Och just nu är jag lite stressad, för jag ska snart iväg. Därför var det lite keso, men det är bättre än ingenting. Men ha en riktigt skön tisdag idag. Tumma upp det här klippet. Hej då.